Hej på er kära vänner, Johan här. Välkommen till min kanal, återigen 21 Lisebergsvloggen, som jag kommer göra nu. Ja, som jag kommer avsluta med konsert med syster Sol. Vad blir det för karuseller idag, Johan? Ja? Vad säger du? Vad blir det för karuseller idag? Ja, det blir väl helig sol, tror jag. Ja. Ja, men det är väl trevligt. Ja. Då ska jag avsluta sen ikväll med konsert. Ja. Jag ser den. Det är min syster som. Ja, är de bra eller? Ja. Ja, det är bra. Ja. Ja. Så avslutar jag med en konsert. Och jag ser den med syster Sol. Ja, hon är bra. Sist jag såg henne var ju någon på stora scenen 2013. Någon på stora scenen. Nu är det hon i kväll ska hon gå på lilla scenen. Så jag har inte sett henne sedan 2013. Oj. Fortsätt framåt i köfållan, tack. Thank you.
Färdiga nu. Vi ska ju vara runt så. Men där har de satt runt i alla fall. Men de finns nu. Men här ska vi också vara runt. Ja, jag tror att det ska vara runt här nu. Eller här så. Ja, det ska vara så här. Den här skitta och stått. Hålla och fint. Ja, här också. Men där har de satt runt. Titta vad fint. Julljusen är på. Nu har julljusen kommit på. Titta vad fint. Vad sa du? Jag har stängt. Det var julljusen. Kan ni se det här? Planen nedmonterad nu. Ja, ser den här? Ja, nedmonterad. Och nu är det bara testkörningarna som ska göra på banan. Jag tror att de kommer upp när jag har vinst att göra. Vad kommer jag skulle tippa på att
att Kim Hammarin kommer ju andra åker till Loki idag.
redan skjutit. Redan skjutit att det är julljus där. Vi ser ju. Ska vi se. Här har vi sista sol. Ja. Och nu ska jag gå. Nu kan vi se. Sikfällen ska vi se. Sista sol. Ja, min biljett. Titta, ni ser här. Titta här. Ja, de har börjat pynta redan. Titta, de har börjat pynta redan. Ja, titta. Ja, titta vad fint, vilket jobb de har gjort. De har satt upp detta i veckan nu. Så i veckan har de varit så grejiga. En kaffe. Jag har lite kaffe. Ta en liten kaffe. Ja. Nej. Thank you.
För sista solen. Ja, ska du också gå på sista solen? Ja, jag med. Ja, min sista solen. Ja, titta. Ja, min kanske. Ja, man har ju på. Som satt i fungerar. Jag är ungefär 25 minuter. Ja, så du läser. Och sen min sista sol. Oj, så testar man min ljus. Thank you.
Thank you.
Thank you.
sjukt att jag har kört i typ. Jag drömmer om dagen.
Nu ska vi köra en låt som är alltså min favoritlåt i min egen katalog. Och det är inte så många som har hört den här. Jag fattar inte. Vad håller ni på med? Ni måste ju lyssna på den här. Det här är det bästa. Jag skiter i vad Spotify säger. För det här är min absolut bästa låt. Så är det okej att jag kör den här? Ja! Thank you.
på väg hem. Halloween. Jag tror att han kommer att skynta. Nu har man börjat lite här. Ta en jämnsvitt. Kolla! De har börjat skynta. De har börjat göra fönstren där. De börjar det här. Med julljusen. Men ingen på världshuset. Ja. Så det var häftigt. De börjar pynta. Lite med julljusen. Ja, ska jag alltid börja ta tid. Ja. Ja, men skynda in här sen då. Ja, men först är det ju Halloween. Som har premiär 7 oktober. Pågår till 7 november. Sen är det jul på Liseberg. Som pågår från 19 november till 13 december. Och så dagen innan. Med nyårsafton. Ja. Vi ser vad det blir för mycket skräck just där uppe. Ja. Här är Lindsbergs lustgård. Och här bygger de ju för Halloween. Här bygger vi för Halloween, står det. Ja. Så här bygger de... Titta. Ska vi se. Här bygger vi. Där. Ja, så det är skogen de bygger här. Det är ju skogen då. Det här är utomhus, skräckhuset. Ja. Så här är utomhusskräckhuset de bygger. Ja. Då fick ni en liten glimt av det där också. De bygger utomhusskräckhuset i skogen. Och den kommer ju tillbaka i år in till Halloween. Mm. Så blir det nytt skräckhus där uppe. Ska det bli nytt som ska ersätta experiment. Ja. Så blir det nytt skräckhus också. Ja, ni får ha det så bra, kära vänner. Hoppas ni gillar den här vloggen. Ja, glöm inte att like och prenumerera. Ja, så ses vi på söndag. Liseberg, då kommer jag på söndag. Nu får vi så bra, kära vänner. Hej då. Hej då, Liseberg. Ses på söndag, kompis. Är det bra?